Klockan är 15.03. Här följer sjörapporten med utsikter för onsdag kväll. Skagerrak och Kattegat, sydost 11 till kuling 15. Vid kusten cirka 10. I morgon mest ostlig riktning, mest god sikt. Vänern, sydost 4 till 7. Något ökande, god sikt, men i natt en del dimbankar. Finska viken, syd 4 till 7. Från ikväll ost eller sydost och i morgon...